Hej allesammans och välkomna tillbaka till en ny video här på min kanal. Idag ska vi testa massor utav nytt smink ifrån adventskalendrarna. Som ni kanske vet vid det här laget så öppnar jag massor utav adventskalendrar för att hjälpa er bestämma vilken som är den bästa i år. Och med det så genererar det givetvis massor utav skönhetsprodukter att testa. Och jag sparar inte jättemycket, men det som jag sparar är mycket till för att jag tycker att det verkar kul själv eller vill testa eller göra video eller content på. Och idag ska vi göra en testar nytt smink och lite annat från adventskalendrarna. Men innan vi hoppar in i den här testa nytt sminkvideo så vill jag bara säga att den här videon är i betalt reklamsamarbete tillsammans med Oral-B. För er som har inte med tag, när jag tittat på mina vloggar tidigare och sånt, så vet ni att jag har haft otroliga problem med mina tänder. Jag har ett käkproblem som gör att jag biter ihop väldigt mycket och därför har både sprickor och så, har väldigt lätt att få hål i mina tänder. Jag har rotfyllt en hel del. Jag har helt enkelt varit en hel del hos tandläkaren. Tillsammans med att jag har lite problem med att ta tag i saker som jag tycker är typiskt jobbigt. Som till exempel tandborstning, så har jag verkligen haft mycket problem med mina tänder. Men är det någonting som min tandläkare alltid har sagt till mig, det viktigaste är att man borstar sina tänder 2 gånger om dagen i 2 minuter och gärna med en eltandborste. Och de har alltid rekommenderat Oral-B. Oral-B har släppt sin senaste tandborste och det är iO10. Det är deras nyaste lilla tech-tandborste. Och om ni har hängt med här ett tag så vet ni som sagt att jag älskar Oral-B. Det är inte första gången jag pratar om deras tandborste, jag har pratat om dem en hel del. Och jag älskar att de inte bara är härliga och bra för dina tänder, utan det är en sån himla rolig tech-pryl. Den här lilla tandborsten ifrån Oral-B är inte som vilken tandborste som helst. Den hjälper dig egentligen med alla aspekter utav tandborstning. Och det gör inte saker bara enkelt utan också väldigt roligt, måste jag säga. Och det första är såklart att den säger åt dig när det är dags att borsta tänderna. Alltså man kan ställa in den så att den säger till när det är dags att borsta tänderna helt enkelt. Den går att koppla på wifi, alla sådana saker. Den hjälper också till vart du ska borsta. Med hjälp av det här lilla ljuset, alltså iO-sensen, så kan du se till att rengöra hela munnen helt rätt. Den delar in din mun i zoner och de olika zonerna i munnen går helt enkelt till vitt ljus när du är färdig med den zonen. Och när du, när hela den här är vit om man säger, så är tandborstningen färdig. Oral-B iO10 hjälper också till att varna saker som är väldigt, väldigt vanligt. Som när du borstar för hårt eller kanske inte tillräckligt hårt. Det finns också 7 lägen på den här och jag har hunnit testa några stycken. Och det är allting från känsligt, för tungrengöring. Alltså alla olika typer utav lägen. Och jag tycker bara att det är så himla roligt. Det finns också i 2 färger. Det är den här fantastiskt fina som jag har som heter Cosmic Black. Och sen så finns det också en som heter Stardust White. Det är så viktigt att ta hand om sina tänder, hörni. Det kan bli både en väldigt, väldigt, väldigt smärtfull och dyr historia hos tandläkaren om man inte tar hand om sina tänder. Så 2 gånger om dagen i 2 minuter eller till din iO10 säger åt dig att du är färdig. Det är det viktigaste du kan göra, bästa du kan göra för din munhygien. Och det är, ja, det är så himla viktigt att borsta sina tänder. Ni kan använda min kod Margareta10 på elgiganten.se för att få 10% av på den här. Den kommer som sagt i 2 stycken färger. Och jag kan verkligen rekommendera den här lilla biten utav teknologi. Det kommer som sagt göra din tandborstning både roligare och mer effektivt. Och det kommer spara er massor utav pengar och som sagt smärtfulla besök hos tandläkaren. Men nu hörni, ska vi börja testa lite smink. Vi lämnar Oral-B bakom oss precis exakt den här sekunden. Och sen hoppar vi in och börjar testa smink. Okej, låt oss börja. Jag tänkte först att jag skulle använda de här som jag fick i Kaja Cosmetics adventskalender. Alltså små hårnålar. Och sätta bak min lilla frisyr. Jag har inte borstat ut lockarna än. Det är därför de ser lite roliga ut. Så jag börjar med det. De här är faktiskt superkanon. Jag har såna här sedan tidigare. Fast i den rosa färgen. Och de är faktiskt riktigt bra. Sen ifrån Essence adventskalender. Jag minns faktiskt inte riktigt vilken utav dem det var. Jag tror att det var den lila. Så är det deras Star Shaped Hydrogel Eye Patches. Och de ska ha hyaluronic acid och vitamin C. Så jag tänker att jag sliter upp de här. Och så sett, oh, de kommer så, ja, okej. Okay. Oh, okej. Okay. De bara, de går inte att dra ut, så. Herregud. Åh, de är jättegulliga, kolla. De här var man, vanligtvis gillar jag den breda sidan, inåt. Men de här var lite liksom böjda på insidan. Eller vad man ska säga. Så de här är nog verkligen gjorda för att sitta så här. Åh, de är ju jättegulliga. Och de får sitta här tills de ramlar av eller
Ja, men tills de ramlar av eller har torkat in. Eller tills jag liksom är färdig med ögonen. De ska alltså återfukta plumpa. Älskar att använda en ögonmask. Sen då så har jag sparat en brynprodukt som jag tyckte var trevlig. Den här är ifrån Revolution och det är deras Extra Hold Brow Glue. Och det står specifikt att det är en clear brow gel to lift och set brows. Jag minns inte vilken den här kalendern var ifrån. Eller vilken kalender det var ifrån. Men jag tänker att vi skiter väl i den typen av spoilers i den här videon, tänker jag. Så jag öppnar den lilla förpackningen. Ser ut som en ganska traditionell bryngelé bara. Och jag hoppas att den här ska funka lite typ som brow glueet ifrån NYX eller så. Som jag tycker väldigt mycket om. När det heter brow glue så brukar det i regel vara, tänk lite som ett hårgelé, inte som ett hårvax utan som ett hårgelé, att det liksom torkar ner så man får ge det lite tid. Jag har också ganska mycket bryn, så jag lägger i ganska mycket och sen så borstar jag upp dem först lite grann. De känns väldigt gluigt och sen så ska jag låta den torka helt då. Okej, det har suttit i lite grann, men de lägger sig ner väldigt mycket. Alltså det är ett glue. Alltså det är mer av ett, ser ni här på min hud, där liksom den sitter under brynet. Men de sitter ju inte upp som jag vill ha dem, oavsett vilken borste jag borstar upp dem med. Så det här bryngeléet är ett absolut no for me. Bra försök, Revolution, men I'm not having it. Alltså det är så dåligt att jag tänker ta bort det och lägga min vanliga brynprodukt. Okej, jag gjorde mina ögonbryn som vanligt och alltså nu har jag haft dem här på mig en stund för att jag har hållit på fram och tillbaka och så. Så jag tänker ta av dem här, men alltså de här kändes jättefint. Alltså jag vet inte om det syns så mycket skillnad, men jag känner mig väldigt återfuktad och direkt liksom väldigt plumpad. So I really like these from Essence. Det tråkiga med såna där grejer är att jag kan inte köpa fler liksom. But I really like them. Nu fortsätter vi. Jag har då ögonen att göra först. Och jag har tagit fram lite olika ögonprodukter. Jag har från Kaja. Båda deras typ stick eller vad ska man säga. Ja, stick helt enkelt. Krämskuggor kan man väl säga ifrån kalendern. Sen tar jag också fram den här som jag tycker ser så nice ut. Det är Natasha Denonas Mini Retro Glam. Och de här har de gjort så himla fint tycker jag. De här små triorna. Och de är jättegulliga. Så jag tänker att vi kompletterar dem med varandra. Jag har ju ingen annan, eller jag har ingen ögonskuggsbas från kalendrarna. Jag tror inte det har kommit någon alls i år än. I alla fall inte någon som jag inte har testat innan. Så jag tar faktiskt för sakens skull Natasha Denonas ögonskuggsbas. Den är kanon. Och den är i den ljusaste färgen. Jag börjar med den här bruna pennan från Kaja. Den heter Holiday Glam. Och jag lägger den typ som en eyeliner kan man väl säga. Den är väldigt krämig. Nej, men jag lägger den ganska liksom, jag tror kanske ska göra ett öga i taget. Nej, men jag lägger den liksom ganska slarvigt men ganska mycket för att jag vill att den här ska mjuka upp allting. Sen tar jag en lite mindre pensel. Just den här är ifrån Flair, det är deras 304. Och sen bländar den här lite. Jag bryr mig inte så jättemycket om ner till för där kan jag skära bort sen eftersom jag inte har lagt min bas. Jag är jätteimponerad av den här. Den är jättekrämig. Men den bländar, eller och den bländar jättefint. Samtidigt som det ser ut som att den verkligen kommer liksom att, alltså den är inte fläckig, ingenting. Jag är likadant på den här sidan. Okej, mycket fin penna. Jag vet att det ser helt galet ut nu, men oroa er inte, det kommer lösa sig. Jättefin hittills. Det handlar mycket om hur den kommer sitta också givetvis. Nu kör jag Natasha Denonas retropalett. Och jag tar något lite så här halv. Den är inte superstor liksom. Och börjar då först med den här lite mer röda i retro, alltså den mörka. Och bländar liksom, ja ni förstår, precis över den här. Precis lika fin som Natasha Denonas alla skuggor är. Alltså wow, så fin. Jag tar en jättestor fluffig pensel. Den här är nästan en highlighter pensel, fast det är inte det. Det är en E40 Maxi från Sigma. Och sen i alla fall så bländar jag mjuk liksom, över hela. Som sagt, återigen, jag bryr mig inte om kanten i ytterkant. Det enda jag försöker tänka på är att vinklarna ska vara något sån här likadana. Och sen så tar jag den samma pensel här som jag precis använde och den ljusare matta och bländar hela vägen upp till över mitt rörliga lock liksom, hela vägen här. Hur ljuvliga de här ögonskuggorna är, så saknar jag redan typ Kaja-sticket. Det var sjukt trevligt. Jag ska använda, Holiday Glam hette ju den här bruna som jag använde.
Och jag tänker använda Sparkling Nights lite. Jag vet inte riktigt. Oj, oj. Kolla, jag börjar lite så här. Jag målar också lite på penseln. Och så lägger jag lite här uppe under brynet. Åh, nu önskar jag att jag hade gjort någonting lite mer lätt. Alltså jag kunde använda den här mer, men kolla vad fin den är. I inner corner. Jag önskar att jag hade gjort typ ett half cut crease nu. Är det för sent? Det är det väl egentligen inte. Fan, den här var fin. Alltså den här, de här kommer jag använda så mycket. Jag var ändå skeptisk och tänkte typ så här: okej, det här är ingenting de har i sin ordinarie... vad ska man säga, i sitt ordinarie sortiment. Så de har säkert bara slängt ner någonting, tänkte jag verkligen, sorry för negativ. Men jättefina, se fram emot att leka med dem jättemycket mer. Nu ska jag testa även en mascara ifrån Kaja. Och det här är en som inte jag har testat innan, det är deras Space Intense mascara. Och den är huge alltså. Så vi ska se hur den känns på. Så jag lägger först ett lager med mascara. Åh, jävlar. Jag vet att mascaran, eller mascarorna ifrån Kaja är otroligt populära och väldigt väl omtyckta. Men det är faktiskt en produkt som inte jag har testat så mycket. Jag har testat några stycken. Den vattenfasta Next Level och så. Men kolla. Alltså jag vet att inte jag har superstora fransar. Alltså på egen hand. Men jävlar, det här gick så fort också. Och den blev så fina. Och jag älskar för övrigt den här stora chunky. Det är inte heller några silikon bristles på den här, utan det är såna fiberstrån. Och jag älskar hur det plockade upp mina fransar. Och det här var bara ett tunt lager liksom. Very much excited about it. Nu hörni, medan den där torkar lite grann, så ska jag bara rensa upp lite här. Och vad gör jag då? Jo, jag tar lite micellärvatten på en tops och bara skär ut så här. Precis det jag vill att den ska vara. Se till att vinklarna är ungefär densamma, så kommer du undan med det mesta. Sen hade jag ju tänkt då, jag öppnade ju en fransk kalender och jag har testat en hel del redan och tycker om det. Men jag tänkte att jag skulle testa en halv frans idag. Jag tror att jag tar den här sorten, kändes lagom. Det här är alltså Tati Lashes, deras side chick lash. Och jag tänkte även att jag skulle testa deras franslim. Det är väldigt svårt att, alltså sitta så mycket så här och så. När jag tar på mig fransar. Så jag visar inte hur jag gör det. Det finns video på hur jag gör det. Men vi ska se hur både limmet och fransarna känns. Okej, ett, vilka fantastiskt fina fransar. De heter alltså Side Chick. Och de är jättefina. Jag ska klämma åt lite grann här så de smälter ihop bättre när de har torkat helt. Franslimmet var också skitnice. Det var ett sånt där typiskt, ni vet, som blir väldigt kladdigt, som gör att det liksom fastnar direkt. I really liked it. Och jag gillar verkligen ögonlucken. Gud, I feel snatched. Nu ska vi gå över till basen i ansiktet. Och först och främst, medan jag går och blöter mina svampar som jag strax ska prata om, så ska jag smörja in min hud med den här. Och det här är någonting som jag har önskat och drömt om i många år. Jag har lite testat då, för det har inte funnits. Nu finns det att köpa på lite brittiska hemsidor. Det här är alltså Toucha the Dewy Skin Cream. Och... I'm excited. Alltså, very excited att få lite på fingret. Låt oss börja med att återfukta lite. Jag har egentligen redan gjort min hudvårdsrutin, men det är några timmar sedan i inspelande stund, så jag tänkte, perfekt. Jag gör lite extra hudprepp. Ska vi se hur den här känns. Alltså, den var mycket tjockare eller rikare än vad jag trodde. Just att den heter Dewy Cream. Och gud, kolla duet. Så trodde jag att den skulle vara lite mer, ni vet, gelig eller vad man ska säga. Men jag hade väl inte någon direkt uppfattning. Ganska mycket doft. Men den känns väldigt skön på huden. Jag låter den sjunka in lite grann medan jag går och blöter mina svampar. Och jag har två stycken. För det första så tog jag fram de här små busarna ifrån Kaja. Som jag tänkte vi kunde testa lite på concealern och så. Men jag tog också den här. Det här är Sephora Collections lilla svamp. Oh! Så jag tänker att jag går och blöter dem. Och så kan vi prata lite mer om dem. Så ska jag bara... Ja, men ni vet... Okej, jag har blött svamparna. För det första kan vi prata lite om de här från Kaja. Alltså det är tre stycken i tre olika former. Det är den traditionella lilla ägget. Sedan är det den här formen som jag tycker om, som har en platt sida. Och sen är den här lite rundade saken, ungefär som den här från Sephora. De känns väldigt, väldigt mjuka och bra.
Anledningen till att jag blötte alla tre var för att jag ville se om de kändes likadant, och det gör de. Ibland så är det i såna här minipack eller multipack eller så, så kan det vara lite, vad ska man säga, alltså det kan vara lite skillnad på de olika svamparna. Här är i alla fall alla exakt samma, så det räcker med att vi testar en. Sephora's är väldigt mjuk och skön. Alltså väldigt, väldigt mjuk och skön. Precis som jag gillar dem. Väldigt lik min favorit contour sponge ifrån Flair. Så vi får se, jag ska testa dem alldeles strax. Men först ska vi prima lite. Och vi ska köra Makeup Forever's Hydra Booster Step 1. Jag har använt den här. Den här kom i, ja, spelar ingen roll vilken kalender det kom i. Jag har använt den här, men de har formulerat om alla sina produkter Makeup Forever. Och jag har haft lite problem med, alltså de har gått den här rutten, oj vad skönt det kändes. Den här rutten, att allt ska vara så naturligt som möjligt. Och där har vi allihopa olika preferenser. Den är inte dugg silikonig, men den är ganska rik. Jag kan förstå att den här blir väldigt återfuktande. Och den la sig väldigt fint över touchakrämen, som för övrigt kändes superfin. Men den är liksom lite, den är tjockare än till exempel Smashbox Primerizer, som är väldigt rinnig. Men, alltså kolla min lyste. Tjockare än det, men inte liksom fet. Förstår ni vad jag menar? Den är inte fet liksom. Skitsamma, den här känns jättefin. Och kolla vad härlig min hud ser ut. Alltså jag är ju lite, som sagt, eftersom jag har varit förkyld nyligen och sådär, eller jag är lite fortfarande, så har jag väldigt mycket såna här små sår eller torrfläckar där jag har snutit mig så. Så vi får se hur sminket håller över det. Sen då så är det foundation och concealer, brukar regel inte vara i adventskalender, men jag fick den här i en kalender. Och säg vad man vill då, den här är jättebra, men jag tycker inte om när foundation och concealer sånt kommer i kalender. Men jag tänkte, nu när jag ändå har fått den, why not. Jag fick den i färgen light. Och jag har ju använt den här massor av gånger, jag tycker väldigt mycket om. Nu ska vi se här. Jag tycker väldigt mycket om CC creamen ifrån It Cosmetics. Light är lite mörk, jag brukar ha fair light. Men det gör inget, jag löser sig. Men det här är i alla fall en fulltäckande CC cream med SPF 50. Massa härligheter, alltså den är skithärlig verkligen. Själv då så har jag verkligen gillat Nude CC Glow som de har släppt. Alltså typ deras nya variant som är mycket mer rinnig och så. Den har varit jättetrevlig. Nu tar jag svampen här och går in direkt. Oh, den suger nog upp ganska mycket. Vi ska se hur den känns. Jag är väldigt bekant med den här foundationen, så jag kan nog säga ganska bra också om det har sugit in fort. Det är det farliga med att ha en gul svamp, hörni. Den kommer ju se, nej, den har nog inte sjunkit in så mycket. Alltså om jag gör så här liksom, så kommer det, ser ni, så ser man fortfarande det med, jag visade ju inte ens vad jag gjorde så här. Så är det inte jättemycket insuget. Den känns skitbra. Allting ser ut att ligga jättefint. Nej men, jag gillar i alla fall mig jättemycket. Det enda negativa tycker jag med It Cosmetics är att allting är otroligt mycket citrusdoft. Alltså de har lagt i jättemycket eteriska oljor för citron. Och det luktar väldigt gott men väldigt starkt. Så om man är minsta känslig mot eteriska oljor och så, så tror jag inte att It Cosmetics är märket för dig. Men gud. My base though. Jag gillar verkligen svampen. Jag tycker att den är supermjuk och supertrevlig. Den lyfter inte min foundation, den sitter fint, den bländar lätt. Jag tror inte, alltså den blir bara skitig snabbt. Jag tror inte att den suger in speciellt mycket produkt. I really like it so far. I really do. Och som sagt, den här visste jag redan att jag gillade, men jag tänkte why not. Nu ska vi testa en liten kajasvamp då. Den här känns ännu mjukare än den här från Sephora. Och jag tar bara en concealer här nu, den jag har framme och som jag verkligen har tyckt om är Lancôme's concealer. Det har jag pratat om mycket förut, att det är en av mina favoriter. Jag lägger lite här där jag är. Den här är lite mer återfuktande skulle jag säga än It Cosmetics, så att den kommer lägga sig lite finare där på torrfläckarna. Jag gillar regel inte en sån här liten svamp, men den är inte jätteliten. Om man är en person som bara använder concealer till exempel och ingen foundation, då kommer man ju älska den här. För då behöver man inte ha en så stor svamp liksom. Men
Jag som alltid använder svamp till mitt basmink, alltså allt basmink, foundation och hela grejen. Jag kan ju inte använda den här till hela ansiktet. Och jag använder ju två svampar när en vanlig svamp gör precis det här jobbet. Men det måste jag säga dock att den här känns väldigt bra, de här små svamparna. Jag gillar också i och för sig att jag verkligen kommer åt här vid ögonskuggan och så. Så har man problem med att man förstör basen, eller vad heter, förlåt, ögonsminket, när man gör baset och så, basen och så, så kanske en sån här liten svamp kan vara lösningen. Jättemjuk och jättefin. Svårt att säga återigen om det här sjunker in, om det har sugit upp mycket produkt, men jag tror faktiskt inte att den har det. Det känns inte som att det är den typen av svamp som suger upp allt. Sen så lägger jag inte så mycket ögonskugga under ögonen, men jag tar lite på en liten pensel och lägger precis här ute i ytterkanten så att det drar ihop det lite grann. Förstår ni? Så att det inte ser så tungt upp på toppen. Sedan så tänkte jag att vi skulle hoppa lite till rouge. Jag har faktiskt ingen bronzer för övrigt från någon kalender. Jag vet inte om vi inte har fått någon. Det tror jag kanske inte ens att vi har. Men det var ingenting i alla fall som jag kände för att spara, som jag ville testa och så. Men rouge däremot, de här sparade båda två ifrån Sephora Collection. Jag tror att jag ska ta den här lite mer rosa tonade. Alltså de här har ju varit så jävla hypade på internet. Oh! Snälla, vad svårt det var att öppna den här. Så. Alltså de här har varit så hypade på internet. Vill ni se den andra också kanske? Alltså de har gått viralt flera gånger under 2022. För att alla kändis-influencers, nej, kändis-makeup-artister använder de här hela tiden. Nej, jag tar den här som är mer rosa. Och den heter Lovesick. Okej, verkar vara medium pigmenterad. Alltså ganska mycket pigment. Men ingenting vansinnigt. Eller? Jo, kanske. Alltså ganska mycket pigment ändå. Måste jag nog ändå säga. Ja, sen går jag alltid över med en svamp. Ni känner mig vid det här laget. Alltid. Alltså jag gillar den här väldigt rosiga looken nu till hösten. Alltså det här bronsiga och härliga och highlightade är fantastiskt. Men just när vi kommer över till hösten, då gillar jag lite mattare med den här naturliga lysten i huden. Och mycket rouge alltså. Tycker det är så jävla snyggt. I cannot. Jättefin formula. Jag har inga klagomål överhuvudtaget faktiskt. Bländade fint, superbra pris. Ja, really nice. Nu är det ju så bara för att jag säger det då. Men jag vet att jag vill att så mycket härligt nu, så ska jag givetvis testa den ändå. Det här var en av de första sakerna som jag sparade till mig själv det här kalendersäsongen. Och det är Iconic London, deras powder highlighter. Och den är, nu ska vi se här. Det här är alltså en duo highlighter. And I'm very excited. Jag ska ta den ljusare sidan. Den mörkare sidan tänker jag lite, jag vet inte, inte riktigt i sommar heller. Den här var fan mörkare än vad den ser ut att vara. Och den är också väldigt, väldigt guldig på mig. Jag undrar om det är för att jag har ganska kall makeup på mig, alltså generellt idag. Kom ihåg att när ni går med en svamp över så här puderprodukter, över kräm, var väldigt lätta på handen. Annars kommer ni att lyfta basen. Okej, jättefin. Alltså, jag ska bara dra av lite. Alltså, jättetjusig. Oj, så fin. Jag bara, åh, let's have some natural glow. Boom, highlighter. Men jättefin. Alltså, jättefin. Jag har inga klagomål. Gud, det här går ändå bra. En del saker är... Nej, allt är väl bra hittills, eller? Är det någonting som jag inte har tyckt om? Ja, det var ju den där bryngeliet då. Det första. Aj, aj. Setting spray. Den här har vi fått i Hiccups adventskalender i år. Men jag har den redan öppen. Jag älskar ju den här. Nu ska vi se. Det enda som är negativt är att nu har min blivit lite igenkorkad här uppe. Men det är ju inte hela världen. För det är... Det är världens finaste mist. Den är superhärlig, sätter sminket jättefint. Fantastisk. Alltså Hiccups adventskalender, när ni får den här videon så är den tyvärr säkert slutsåld. Men jävlar, så trevlig kalender. Och den här är så bra. Alla ni som har köpt den, very good choice of you.
I love it, oh my goodness. Vi börjar närma oss något typ av slut. Men när jag frågade er på Instagram, vad vill ni se i de här testa nytt sminke från kalendervideorna, så sa ni, oh my god, we need to see the Kylie Cosmetics lip kit. Så jag tog det kittet som var liksom matchande. Det här är Kylie Cosmetics lip liner i 808 Kylie. Och sen tog jag då liquid lipsticket också i 808 Kylie. Nu är det ju så här att när jag plockade i ordning den här videon, så var jag inte så här torr som jag är idag. Så jag hoppas att den här blir bra, trots att jag är så himla torr idag. Jag blir alltid lika chockad över hur krämiga de här är från Kylie Cosmetics. Och hållbarheten är faktiskt galen. Så leta efter en bra läppenna och se de här från Kylie Cosmetics, jättebra. Jag har två eller något färger innan. Och sen är det ju så att som jag är så himla torr då, och inte har liquid lipstick överallt, så nu ska jag köra hur heter den här också Kylie? Det här kan ju inte tänkt att det här ska vara matchande, eller? Där då brukar jag liksom mer så här, hänger ni med? Alltså ändå en ganska fin läpp, eller? Men jag fattar ju inte, jag tror inte jag tittade så noga. Alltså säljs de här som ett lipkit, den här pennan och det här liquid lipsticket? För att när jag skulle köpa till exempel ett liquid lip, eller ett lipkit, då vill jag ju att de ska matcha, förstår ni? Jag vill att det ska vara samma färg på läpppennan, kanske en halv nyans mörkare bara för att kunna definiera. Men jag köper ju för att det ska matcha, och de här är väldigt olika varandra. Med det sagt så blir ju läppen jävligt snygg, om jag får säga så själv. Okej, så det här var alltså testa smink från adventskalendrarna. Låt oss samla ihop våra tankar lite. Jag ska bara först borsta ut mitt hår lite så, så ska ni få se den färdiga looken. Okej hörni, här har ni min färdiga look, och alltså jag känner mig så snygg, så höstig. Det var verkligen enkelt, jättemycket roliga produkter, vi ska prata om dem alldeles strax. Men jag vill bara hoppa in igen och prata lite mer om Oral-B igen. Som sagt, att ta hand om sina tänder är otroligt viktigt, och någonting som jag verkligen brinner för att prata om. Jag har som sagt haft otroliga problem med mina tänder, och har fortfarande rent krasst i det stora hela. Även om vi har fixat mina tänder till det bästa de kan vara just nu, så är det väldigt viktigt att alla borstar tänderna, oavsett ålder, oavsett allting. Och som sagt, min tandläkare har alltid sagt åt mig, det är jätteviktigt med en eltandborste, det gör jättestor skillnad, och det har gjort jättestor skillnad. Så jag säger verkligen det, Oral-B iO10, ett super, super bra alternativ. Margareta 10 ger er 10% på elgiganten.se. Den finns i två färger, Cosmic Black och Stardust White. Alltså Cosmic Black är så himla snygg. Ni kommer inte ångra er att ni investerar lite pengar i er tandhygien. Så himla, himla viktigt. Men nu ska vi prata om produkterna. Alltså jag tycker typ egentligen att allting är bra förutom katastrofbrynprodukten ifrån Revolution. Jag ska testa det här någon gång till och se om jag kan få ihop det på något annat sätt. Men, oh, not my favorite. Jag hade stora förhoppningar. Allt annat är ju typ bra. Jag tycker väldigt mycket om typ allting. Jag måste säga att de här små svamparna ifrån Kaja och Kajas mascara, I'm excited, jag tror att det kommer bli skitbra. Jag gillade också verkligen rougen. Jag förstår ju det när de går så himla viralt. Men annars tyckte jag typ att allting var rätt nice ändå. Vad tyckte ni? Jag vill jättegärna höra era tankar här nedanför. Tack för att ni kikade på dagens video, och tack jättemycket Oral-B för att ni ville göra reklam i den här videon. Och som sagt, kika in tandborsten. Fantastisk liten manik. Så tack för att ni kikade idag, så syns vi igen i min nästa video. Hejdå.